Tack så mycket. Ja, efter 1,5 månad på Dataductus så är det väl det här jag ska börja jobba med. Har vi påbörjat, så det känns väldigt spännande och kul att få vara här. Och skönt att ha med sig sin kollega. När det är något jag inte vet, då går det alltid fråga henne. Men vi ska prata om hållbarhetsarbetet på Dataductus och IT-konsulternas roll i det hela. Dataductus, kort, 300 pers, 6 kontor i Sverige, 3 i USA och 1 i Indonesien. Jobbar med systemutveckling av olika slag. Vi kommer även att berätta om ett par kundcase där vi tycker att vi har bidragit i alla fall. Och vi är dessutom delägare i 3 produktbolag, varav 2 av dem har verkligen affärsidén mitt i hållbarhet egentligen. Och ett av dem kommer ni som sagt att få höra lite grann mer om. Det här är vår vision, Enable Digital Transformation for a Sustainable World. Så det är klart att det är ett commitment från högsta ledningen. Så det känns väldigt spännande att få komma in och jobba med de här frågorna. Och det är klart att IT påverkar ju ganska mycket, både positivt och negativt. Det är klart att vi tar del av ganska mycket strammande media, skulle jag nog säga. Så vi har ju som ändrat konsumtionen på ett ganska radikalt sätt. 3-4% av CO2-belastningen globalt kan man hänföra till IT och typ 9% av elförbrukningen. Så det är klart att det påverkar ju ändå. Men samtidigt så kan det möjliggöra lite saker. Så det spelar ju faktiskt roll. Vi har försökt hänga upp det på lite ramverk, lite etablerade ramverk. För att, om inte annat, att vi ska som få en koll på vad det är vi gör. Och det här är Exponential Roadmap. Där man har de 4 pelarna egentligen. Ja, men vår egen del i det hela. Det är klart att det spelar roll. Vad vi köper, hur vi reser, var vi finns, hur vi kör vår affär, hur vi kodar exempelvis. Det spelar roll. Värdekedjan känns ju som igen utifrån de tidigare talarna. Det är ju klart att våra kunder ställer krav. De har mål att vara klimatneutrala till 2030, ställer krav på oss att hjälpa dem i den resan. Och det är klart att då behöver vi ju ha leverantörer som jobbar mot det. Intressant att höra Microsoft, jag pratade med dem tidigare i veckan. Alla deras datacenter har de som mål att använda fossilfri energi eller förnyelsebar energi till 2025. 2050 ska de ha fixat till sina historiska utsläpp, säger de. Vi har ingen aning om hur riktigt det än, men på något sätt så ska vi väl kunna lösa det. Och det är väl lite grann av grejen. Man kanske inte vet alla saker hur man ska göra det, men man jobbar mot det. Som jag var inne på, in i strategin. Vi har kommit oss på ur ett visionsperspektiv på högsta nivån, men det där behöver vi fylla med innehåll. Och vi jobbar ju med årligt målarbete och det är väl egentligen där vi försöker få in det. Var kan vi göra mest effekt? Och ja, men en del kommer att vara utbildning för alla medarbetare för att någonstans ja, men få se vad är det här verkligen för oss och hur kan vi jobba med det. Det kommer ju allt mer krav på att man ska ta fram hållbarhetsrapporter. Vi är inte riktigt där än ur de kraven, men det är det vi kommer att göra. Och sen perspektivet, hur kan vi bidra mer i samhället i stort? Ja, men vi är med i branschorganisationer. Dels CIO CO2 som är dragit igång av en av systerföretagen i Broviken som är huvudägare till Dataductus. Och sen digitaliseringskonsulterna som är, de jobbar med en av färdplanerna just kring då digitalisering som det heter i Fossilfritt Sverige. Och så är vi här idag, så förhoppningsvis så kan det vara en del i det hela. Vi har även använt de här FNs 17 globala mål som är liksom på landsnivå, men försökt koka ner dem till hur påverkar det oss. Och det är klart, hållbarhet, shit, det är typ väldigt mycket. Hur verkligen kokar man ner det? Där vi tror vi har mest påverkan egentligen, det är ju egentligen i de kundcasen där vi kan hjälpa till. Också lite grann som du sa, hur jobbar vi tillsammans med er i systemperspektiv? Så det är väl där framförallt vi ser relativt låg
egen påverkan, men det är klart att det spelar roll var vi väljer att lägga grejer ur datahalsperspektiv och så vidare. Men tillsammans med våra kunder, där tror vi verkligen att vi kommer kunna göra någon skillnad. Och det ska Anna-Karin få berätta mer om. Så då hoppar vi över dit. Och så välkomnar vi Anna-Karin nu. God dag, vad trevligt. Kan man rädda planeten med kod, med mjukvara? En del tror faktiskt det. Det står digitalisering och så kommer vi in som konsulter och ska rädda planeten. Men det är ju faktiskt våra verktyg, vi som är i IT-konsultbranschen. Nu ska jag berätta två exempel. Där vi faktiskt idag jobbar med en tydlig hållbarhetsvision. Den första exemplet är från energibranschen. Det andra är från fossilbranschen. Det går ju att optimera också. Klick! Det här, kära vänner. Jocke berättade om att vi är delägare och medskapare av ett system som heter Crossbreed. Och jag måste faktiskt läsa innantill här. Crossbreed är ett bolag. Med hjälp av standardiserade algoritmer skapar ett ekosystem av energidata för att optimera energianvändningen i fastighet, nätverk, hushåll. Det låter krångligt och det är det också. Sjukt krångligt. Men ni vet också det att alla värmesystem med någon självaktning har en app. Absolut. Och där kan man se sin tjänst. Konfigurera kanske, titta. Men det funkar inte i längden. För sen ska de här värmesystemen interagera i framtiden. Redan idag. Då måste man bygga ekosystem, inte egosystem. Fyndigt. Ja. Jag tycker det är jätteklokt. Men jag ska också berätta om ett helt annat projekt. Och nu pratar vi om projekt som inte är krångliga. Eller hur? Ni har fattat på en gång. Ja, exakt. Det här, kära vänner, är Luleå Energi, Luleå Kraft och SSAB i samverkan. Det här är ett flöde av deras fossila bränslen fram och tillbaka. Och det är så här att ni ska titta på de här adventsljusen som är tända längst ner där. Ser ni dem? Ja, det är inte adventsljus. Det är tre skorstenar som brinner. Elda för kråkorna får en helt ny betydelse, eller hur? Man måste ibland fackla, som det heter, den överskottsgas som finns i den här produktionskedjan. Inte bra, tyckte vi. Så vi blev inbjudna att vara med i ett Vinnova-projekt för att hjälpa till att undvika fackling. Det var själva målbilden. Kan man göra det? Med kod? Ja, nu kommer vi till pudelns kärna här. Det handlar egentligen om att SSAB, de genererar stora mängder med processgaser med olika energiinnehåll när de nu tillverkar stålet. Mycket återanvänds, det ska vi lugnt säga, i den här produktionen. Men överskottet tas emot av Luleå Kraft som använder gasen sen till sin produktion för att generera elektricitet, fjärrvärme. Och gasen från de här olika processerna mellanlagras i gasklockor. Vi är snart genom hela bilden här. Andas ut. Och sen blandas för att få rätt energiinnehåll för att kunna användas av Luleå Kraft. Men om den här tillgången av gas är osäker, eller om det blir för mycket gas, det är den delen vi har varit inblandade i. Vi vill nämligen hjälpa dem att prediktera det här flödet. Så med hjälp av AI-modeller, kod, så har vi lyckats prediktera en timme i framtiden utifrån det data som det här genererar. En timme är ganska mycket, kan man tycka, i deras bransch. Egentligen tycker jag det är lite, men det har redan gett jättestora vinningar. Precis där är vi idag, i skrivande stund. Det vill säga att vi har predikterat en timme i framtiden. Man har redan nu insett att man kan spara den här gasen och optimera flödet. Men det här är bara början. Och det här är ett Vinnova-projekt. Men faktum är att redan idag har vi dialog nu för att göra det här kommersiellt. Så vi ska inte låta det här bli en rapport på Vinnovas bord. Utan det här ska verkligen bli något på riktigt. Faktiskt. Så ett energiprojekt och ett fossilfritt optimeringsprojekt jobbar vi med just nu. Det här var två exempel med väldigt tydliga hållbarhetsmål.
Och vi tycker verkligen att med hjälp av mjukvara kan vi göra skillnad. Det är faktiskt så. Men vi måste också tänka att vi själva är generatorer av utsläpp. Det finns inga utsläppsfria tjänster. Förr sa man, det finns inga gratis luncher. Men vi har inga utsläppsfria tjänster. Det är mindsetet vi måste ha. För varenda like, varenda bifogad attachment, varenda mail, varenda teamsmöte genererar energi. Eller behöver energi som någonstans ska komma ifrån. Vi måste ha det mindsetet i vår bransch. Ja, ni förstår. Och det här är vi så glada och tacksamma för att vi fått dela med er nu. Jag och Jocke, vår vardag. Vi har många fler projekt som vi vill jobba med och som vi jobbar med. Så har ni frågor på det här eller vill ha hjälp med kod för att rädda planeten, så ring.